246. En rutschkana består av ett långsmalt rör som är öppet i bägge ändarna. En varm dag i maj har röret grundtonen 20 Hz. Ungefär hur långt är röret? Ja, vi vet att grundtonen som får plats i ett rör som är öppet i båda ändarna är en halv våglängd. Så om vi bara kan räkna ut hur lång våglängden är då vi har 20 Hz, så kan vi veta att hälften av det är rörets längd. Så i A, vi vet också att hastigheten för ljudet i luft är de här 340 meter per sekund. Och sambandet mellan frekvens och våglängd ser ut på det viset. Så det ger oss att våglängden för det här som uppstår i det här röret vid frekvensen 20 Hz, det är 340 dividerat med 20. Och det där är 17 meter. Och eftersom det som gäller för ett öppet rör, det är ordningstalet multiplicerat med halva våglängden, eller multipel av halva våglängden, så ger det oss då för n lika med 1, det här är grundtonen, så blir det alltså då 17 halva. Så 8,5 meter. 8,5 meter långt. Det här röret är 8,5 meter. Eller rutschkanan var det ju faktiskt. Sen i B, hur förändras rörets grundton när det blir kallt på natten? Så vi kan göra B här. Ja, vi vet ju att V är lika med F multiplicerat med lambda. Vi vet också att längden på röret står i relation till våglängden på det här viset. Och om nu N är lika med 1, alltså grundtonen, så kan vi ju skriva, okej, vi skriver det så här först, lambda halva, vilket ju ger att lambda är lika med 2L. Och i den här formeln, om vi nu ersätter, vill jag slå ut F, så F är hastigheten, ljudets hastighet i luft då, till exempel, dividerat med lambda. Och eftersom lambda är 2L så ser vi att frekvensen beror på ljudets hastighet och sen dividerat med 2L, där L är rörets längd. Och den ändras ju inte på natten. Det som ändras är ljudets hastighet i luft. Och ljudets hastighet i luft är något lägre. Och det betyder ju att också frekvensen blir något lägre. Så vi får en frekvens, en tonsänkning kan man väl kalla det, en frekvenssänkning. Vi kan skriva det här att frekvensen minskar. Frekvensen minskar. Och den minskar proportionellt mot utbredningshastigheten för ljudet i luften. Det ser vi av den formen här. Och sen avslutningsvis i C så undrar man om vi kan uppskatta hur stor den här förändringen kan vara. Alltså hur mycket minskar frekvensen på nattetid. Och det finns ett samband för det här. Det finns inte i formelsamlingen, det står i boken faktiskt. Det står så här att hastigheten i luften varierar med temperaturen enligt 331,4 multiplicerat med roten ur temperaturen dividerat med 273. Och det här ska vara temperaturen i Kelvin. T i Kelvin. Så då kan vi väl göra en liten uppskattning. Vad kan det vara i maj? 20 grader och så kanske det är 5 på natten eller något sånt där. Så det gör så att vi dag är då 331,4 och 20 grader är 293 då. Genom 273. Och så roten av det. Och V natt, det är 331,4 och det blir ju då 278 dividerat med 273 Kelvin. Och tittar vi nu på kvoten mellan de här, alltså V natt dividerat med V dag, det förhållandet kommer ju även gälla för frekvensen eftersom de är linjärt relaterade till varandra på det sättet. Så, och den här kvoten, ja, om ni gör den algebran här så ser ni att allting är ju gemensamt förutom de här lufttemperaturerna T. Så det här kommer ju bli, det här förhållandet kommer att bli 278 dividerat med 293 och så roten av det.
Och det där blir ungefär 0,97. Så frekvensen kommer att vara 0,97 av vad den var på dagen. På natten är frekvensen då, det för till 19,5. Så den här räkningen ger att F natt kommer att vara den här faktorn multiplicerat med 20. Jag skriver det en gång till här. 278 genom 293 roten ur gånger 20. Och det blir 19,5. Det skiljer inte speciellt mycket. Så det blir en halv hertz tonsänkning. Vi kan inte höra det ändå. Det är inte många som kan höra 20 hertz och 19,5 hertz. Men så här ser det ut i varje fall.